Jag flashar. Jag lägger. Sorry guys, sorry my bad AVP play. Vad? Jag sitter i det där lilla vinduet. De lämnar B helt tomt. No, kada. Eko, eko guys. Blue, why, why? Somebody gifted me. Oh, okay. Jävla snabb. Skjut hans kompis. Emil. What the fuck. Han drog den regret jumpen alltså. Vem är den här grabben? What the fuck, läs om en firre landar bakom det alltså. Men vad fan, vad alltså, fan vad gör du? Den snubben var så jävla jobbig, jag fattar inte. Den här snubben var sjuk i huvudet. Jag håller med. Men de kan ju inte pigga två som... Klart de gör. Oh my god. Om du hade träffat han... Läs om lite röst under i spelet alltså. Vad fan? Birthday. Jag kan träffa. Hur dör han inte, Victor? Hur dör han inte? Vänta, hur dör han? Timmen! Hur dör han inte? Vad ska jag göra? Bredvid mig blir one-tappad. Jag bara, nej. Mm-mm. You ain't gonna get the chance, stupid! Varför sitter du där, din jävla freelancer? Jävla freelancer. Du är inte anställd av ett företag! Men jag hör ju ingenting, så att jag vet inte vad det ska spela för roll. Elda så. Elda korta. Elda bomben med sig sluta. What the fuck? Det är ändå tänkbara att han kommer härifrån. Ah, men vad fan skojar du med? Jag sa att han var dum, ja. Varför skulle han komma där för? Jävla hitjort. Nu kommer de, de kommer. Nice. Nice, Ace. Ät han, bro. Jag ska bara ladda om han. Scout. Oh, shit! Oh, shit! Bro, du behöver inte flexa på hela skåden så där. Fuck, bro. Först Aceade och sen så bara, ska du jump oss också? Så. Oh. Idiot. Fuck you, Joe! Vad var det? Driver du? Ja, nej. Nu blir han lite flashad! Jag tror faktiskt han landade bakom honom. Det var inte Ico, du kastade ju. Ja, var det? Jag plockade upp det, jag trodde det var en flash. Du fejkade dig själv. Va, alltså, vad var det för jävla flicker in your headshot han la på mig där alltså? Vad fan sa du? Flicker in your headshot? Flicker in, det är rimligt uttryck. No scope. Hej, passa bollen! Oh my fuck. Jag siktade att det spanns huvud. Det där var när man sparkade upp bollen på någon balkong. Jag bara, ej, kasta ner bollen! Lars, det var en bitch!
Det är Lars, alltså, han är skitmad. Känner du många Lars? Just gång på er ruta, får inte bollen tillbaka! Lars har kunnat värsta fienden när man lyckas. Jag gör en roleplay, alltså. Får inte bollen tillbaka! Nej, nej, oh my god! Hur länge jag sprang framåt också där? Såg jag där! Vad hände? Vad gör han? Oh my, vad tidigt han lägger den där! Oh my god! Jag vet inte vad jag gör där! Nu gör han där! Alltså...